Jag tänkte börja med att visa den här. Jag vet inte vad jag ska kalla den, men fin är den i alla fall. Den är superfin i mitt rum och jag vet inte, jag tycker det passar verkligen bra in. Är det så att man inte har såna här kottar som man ska använda sig av, så kan man absolut liksom hitta i skogen och måla på dem. Men det absolut första man behöver är självklart en sån här, ja, någon form av glasformhållare, typ vas. Kottar och sen även en ljuslinga, det är verkligen det enda man behöver. Som sagt, har inga kottar så gå ut och leta i skogen, det finns hur många som helst, och sen så är det bara att måla lite vitt på dem. Så jag börjar med att slänga i ljuslingan lite taget och sen varvar jag med lager av kottar. Jag vet inte, det är lite allt möjligt. Min påse köpte jag på Brisak, köpte jag den. Men som sagt, man måste inte åka dit och handla, man kan gå ut i skogen, det finns där också. Det var min plan från början tills jag sprang på den där. Sen så varvar jag egentligen bara ljuslingan och kottarna och så, för att jag vill att ljuslingan liksom ska finnas i hela och ge fint fint ljus i rummet. Och sen när jag gjort det så är jag egentligen klar. Som jag inte nämnde tidigare så började jag med den delen som inte har den delen man tänder med. Fattar ni vad jag menar? Den saken som man tänder med, för mina ljuslingar går på batterier. Den vill jag ha så långt upp som möjligt. Sen täcker jag den bara lite med kottar så att det är lätt att nå den om man vill tända och släcka. Bara ett tips, jag glömde nämna det, men now you know. Och sen så är den pretty and done and I love it. Alltså, min mamma ville typ slå den här med såhär, nope, it's in my room. I alla fall, det var allting från den första grejen i alla fall. Tycker ni är superfin? Kommentera vad ni tycker. Nu går vi över till nästa och den här har ni säkert sett all over the place på YouTube. Men jag tänkte jag göra en själv också. Och det är lite candy cane, jag vet inte vad grej. Det du behöver är candy canes. Sen använder jag Marianne och sen ett rött band. Och sen självklart någon form av vas eller någonting som du vill ha dem i. Så att ja, jag börjar med att ställa fram vasen för den står där. Sen så är det bara att ploppa i alla, ja, mintkäppar eller candy canes runt omkring längst upp. Och innan man täcker till hela, var jag tvungen i alla fall att fylla på med Marianne. Och anledningen till att jag har Mariannen, det är för att de också är vitrandiga. Man kan ju ha något annat där i om man vill det, för att det liksom inte ska vara ett mellanrum. Och sen så drog jag bara på rosetten och så var den klar. Så enkelt var det, och jag tycker den är superfin. Och så kan mina kompisar komma hit och käka hur mycket candy canes de vill, bara om de inte tar slut på dem, för att jag vill också ha en i alla fall. Men det var allting från här, och jag tycker att vi hoppar av till nästa. Och den här tycker jag verkligen hur häftig som helst. Jag hittade det här papier-maché-huvudet som det heter på Panduro för under 100-lappen. Och sen så behöver man även vit färg. Om ni inte ser det så är det vit textilfärg. Så jag valde helt fel, det såg jag nu efterhand. Sen använder jag rött glitter. Sen behöver jag en så att jag kan doppa penseln i vattnet. Och sen en pensel. Min pensel är en gammal foundationborste som jag inte använder, för att jag hade inga andra penslar. Och sen så täcker jag hela med vit färg. Men jag struntar i hornen bara för att kunna ha någonting att hålla i, utan att bli jättekladdig. Mitt tips är att inte använda textilfärg och faktiskt använda färg man bör använda. Sen går jag faktiskt över och målar på hornen endast för att glittret ska liksom kunna fästa. Och jag börjar med att spruta ut glittret mot jävla vänster tills jag upptäcker att jag egentligen kanske bara borde hälla över den. Och sen när det har fastnat, se till att ha papper under också så att man kan samla upp allt glitter, för det vill ni inte slänga. Sen är egentligen den klar och jag tycker den är så himla fin i mitt rum. Jag är dödskär i den. Man kan göra det på hur många olika sätt man vill, men jag ville bara hålla den simpel och enkel. Mitt också, ja, ett till tips är att kanske spraya hornen med något form av spraylim så att det inte liksom lossnar glitter och sånt där. Men i alla fall, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den, så ses vi nästa. Bye!